Dapne-Leon hade besökt lyxkrogen Milles på Strandvägen i Stockholm och var på väg hem runt midnatt den 10 maj då två främmande män tog kontakt vid korsningen Birger Jarlsgatan, Hamngatan. Den ene frågade efter vägen till ett hotell och hon förklarade vägen till det hon trodde att han menade. Jag ville vara superhjälpsam. Plötsligt kände hon en häftig spark i knävecket och ena armen slets bakåt. Hon föll ihop och skrapade arm och knän. Därefter flydde gärningsmännen med hennes Rolex-klocka i guld värderad till 243 900 kronor. Folk såg vad som hände och bara stod och tittade, så typiskt Stockholm. Men sen stannade en taxibil vid övergångsstället. Chauffören hade sett allt och hjälpte mig ringa polisen. En fantastisk man. Var hemskt. Chocken kom först i efterhand, dagen därpå. Hon blev livrädd och kände paniken stiga. Det var hemskt, jag fick en posttraumatisk stress och blev misstänksam mot folk. Det är hon fortfarande och ser sig om då hon är ute på stan. Jag är rädd numera för att gå hem då det är mörkt. Blir lite nojig och ber helst någon vänta, som ser att jag kommer in genom porten. Dapne-Leon säger att hon har fotografiskt minne och kunde lämna ett gott signalement till polisen på de misstänkta gärningsmännen. I slutet av november anhölls och häktades en person misstänkt för rånet. Tack vare mitt utpekande, sa polisen. Det är jätteviktigt för rättvisans skull att den skyldige kan åka dit. Ingen ska behöva vara rädd för att gå ut i Sverige. Hon är övertygad om att det var proffstjuvar som samarbetar med varandra ute på stan och på krogar. De kan ha sett henne på krogen och upptäckt att hon bar en värdefull klocka. Det skedde inte av en slump. Hon kommer att yrka på skadestånd. Men det viktigaste för mig är att markera, så här får man inte göra och att den skyldige får ett straff. Man åtalad. En 42-årig man står åtalad i Stockholms tingsrätt för det misstänkta rånet, för att i samförstånd med en annan okänd person har rånat Dapne-Leon på hennes Rolex-klocka i guld. Klockan har hon inte fått tillbaka, men däremot ersättning från försäkringsbolaget. Den 42-åringen har förnekat brott. Han har uppgett i förhör att han vid den aktuella tidpunkten flugit från Köpenhamn till Barcelona. Häktningen har hävts och han är inte längre frihetsberövad, enligt hans försvarare, advokat Petra Kumlin. Det är helt fel person de misstänker, säger Petra Kumlin.
Han har inte ens varit i Sverige då. Det ska vi ta upp vid rättegången. Han är oskyldig.